Karl Haglund, varsågod. Tack, fru president. Också en viktig fråga. Min norska vän och kollega utrikesministern kommer att tala efter mig. Jag tror att han också kan fortsätta klargöra det här. Det är mycket tydligt. Det är så att Norge kommer att ansvara för den så kallade hårda biten i den mån som det nu krävs. Och Finland och Sverige är med och övar. Det är mycket tydligt. Vi kommer att ha övning där, förutsatt att vi åker dit. Finland har ju inte fattat något definitivt beslut, och så vitt jag vet inte hela Sverige, men att det ser ju ut som vi skulle vara på väg att vara med där. För Finland och Sveriges del betyder det övningsverksamhet. Island, Norge har fått av NATO. NATO har gjort en mycket tydlig distinktion mellan vad som är uppgifter som ett NATO-land kan utföra och vilka uppgifter ett icke-NATO-land kan utföra. Och på basis av det så kommer den här fördelningen att göras. Jag tror att utrikesministern som formellt ansvarar för det här också kan säkert ytterligare klargöra det här vid behov.